här är Alfons Åberg. Idag är han hos farmor och hälsar på. Storkusinerna är också med. De är 7 och 9 och går i skolan och har klocka. Och kan läsa. Så Alfons är minst. Du är så liten, du förstår ju ingenting. Kan storkusinerna säga. Alfons är så trött på det. Men vänta bara. Idag tänker han ändra på den saken. Det är trevligt med farmor. Hon har aldrig bråttom. Utan är glad och snäll. Hon spelar gärna kort med barn. Och bjuder alltid på kakor från sin fina kakburk. Man får nästan hur många kakor som helst hos henne. De äter massvis. Fast till sist säger farmor ändå. Nej, nu kan det vara nog. Annars blir det ingen kvar till saften sen. Kom så spelar vi kort istället. Genast bestämmer kusinerna. Alfons får inte vara med. Han är alldeles för liten. Han förstår ju ingenting. Alfons blir ledsen. Titta! Han tog mera! Ja, det gör ingenting. Men då kanske det inte räcker till saften sen, gnäller kusinerna. Och varför fick han ta mer och inte vi? Ja, men Alfons är så liten. Han förstår inte, svarar farmor. Det sa ni ju själva alldeles nyss förresten. Kom nu så spelar vi. Och så fick Alfons inte vara med igen. Utan blir ensam kvar i köket. Det känns mörkt och ledsamt. När man är minst. Och inte får vara med. Från finrummet hörs de andra spela kort. De har roligt och är glada. Rut. Stor och hjärtan, säger de. Det är synd om mig, tänker Alfons. Åh, vad synd det är om mig. Som är så liten. Ja, jag är så liten så jag förstår inte. Det är högt dit upp. Och han som är så liten. Inget kan han förstå. Och inget kan han nå. Ja. Jag synar. Försiktigt. Synar. Farmor och kusinerna hörde inte alls. De bara spelar. Hjärtan och spadar, säger de. Hjärtan, lövar, skyltor, eld, spadar. Ja. Du ger... Kupering. Undrar vad Alfons gör när han är så liten. Att han ska vara med igen när vi är klar. Alfons kliver upp. Bara ha en till. Det är synd om mig. Som är så liten. Och som ingenting förstår. En kaka till bara. Han känner att han behöver en kaka till. Och en till. Alfons tycker synd om sig flera gånger. Och han äter och äter.
Och de andra spelar och spelar. Och så äntligen ropar kusinerna: Alfons, kom! Vi ska titta i album nu! Alfons, kom! Alfons! Och så är de tillsammans allihop igen. Alfons också, det är härligt. Farmor bläddrar i gamla fotoalbum. Och visar kort från den tiden när hon var en liten flicka. Från förr i tiden. Åh, de var så trevligt. Härligt, trevligt. Roligt att sitta så där tillsammans. Det är roligt ända tills farmor säger: Nu ska jag bjuda på saft och kakor. För genast störtar storkusinerna upp och säger: Det vill vi göra. Vi kan själva. Vi är så stora nu så vi kan duka saftbrickan själva alltså. Hur lätt som helst alltså. De hör kusinerna öppna skor och klirra med glas och duka. Och så blir det plötsligt så konstigt. Tyst. Vad har de för sig, undrar farmor. Kanske vi ska gå och hjälpa dem i alla fall, säger farmor till sist. Då hörs ett vrål. Det är kusinerna. De tog ner kakburken. De öppnade den. Och nu, de bara gapar. För där finns inte mycket kvar. De är vilda och vilska. Och pekar på Alfons och gastar: Det är han! Han tog allt medan vi spelade kort alltså! Han tog alltihop själv. Åh, vad orättvist. Storkusinerna är så rasande så att de tänker flyga på Alfons och smocka till honom. Men det är nu som Alfons passar på. Han gör sig ynklig och liten. Ni får ju inte slå den som är mindre. Och jag fick ta kakor. För jag är så liten så jag förstår ingenting. Det sa ni ju. Och då begriper kusinerna att Alfons är ganska stor nu och förstår ganska bra. De ser på varann och gör miner och suckar. Okej då. Det är nog dags att Alfons får vara med och lär sig spela kort nu. Eller vad tror farmor? Jo, det tycker farmor också. Och sen den dagen får Alfons jämt vara med. Aldrig mer säger kusinen att han är liten och ingenting förstår. Spelkorten har Alfons också lärt sig. Hjärta och spader och rutor och klöver. Så heter de.